Stjärna som kommer här mot Karlsson. Och vilket mål av Karlsson! Nej, men vilken form han är i, Jesper Karlsson. Tre efter, men då står Jesper spelar i vägen. Och Jesper Karlsson kommer från en väldigt positiv vecka. 7 poäng på 3 matcher. Oavgjort mot Sirius, seger mot AIK och Östersund. Hur känns det här? Det är positiva signaler. Sirius-matchen, vi kommer igen. Och sen 6 poäng på de 2 senaste, så det är bara positivt. Ja, men det har varit 2 tuffa matcher. Otroligt härligt och viktigt att komma hem med 6 poäng. Men nu är det match igen, så att det är inte så mycket att tänka på. Du är ju själv också i ett ganska härligt målfacit nu. 7 mål och 3 assist. Vad har du att säga om det? Nej, jag vet inte. Bollarna rullar in. Jag har spelat bra de andra matcherna också, men bollen har inte velat gå in. Och sen nu när jag fick gjort ett spelmål, sen så har det bara rullat på. Ja, jag tyckte ändå att jag fick till hörnorna i första halvlek också. Och hitta Sivert ett par gånger och tyckte väl att vi borde fått lite utdelning i första halvlek. Sen så sa jag på att han kände sig ledig på bortre ytan och försökte trycka till den lite mer. Och fantastiskt avslut, så det var härligt. Det var en hörna som Johan slog, som vi pratade om i halvlek, att han skulle slå den på bakre, för det var ingen som hade koll på mig där, så han slår den och sen var det bara att smacka lite. Tvåa nu då i den allsvenska tabellen. Ni passerade efter förra gången IFK Norrköping. Är det något som man tänker på eller bara fortsätter ni kruta på? Nej, egentligen inte. Vi har spelat 14 omgångar. Det är klart att vi förtjänar att ligga där vi ligger. Men det finns massor att utveckla än så länge. Så att det är bara att jobba på och köra hårt på matcherna. Och hoppas att vi fortsätter med den här poängskörden. Nej, det är bara att tugga på. Vi fokuserar inte så mycket på de andra lagen. Utan vi är bara fokus på vårat. Vi ska vinna varje match. Det är det enda vi har huvudet. Falkenbergs FF nu imorgon då. Hur känner du inför matchen? Det ska bli kul. Möta många av mina gamla lagkamrater och en tränare som har betytt och betyder mycket för mig. Så det ska bli kul att de kommer hit. Vi har samma fokus och vi ska vinna matchen. Nej, men det känns bra. Alla ser hungriga ut och vi är redo för en ny match. Så att det är bara att köra på. Och under fjolårets hemmamatch mot Falkenberg så gjorde du ju faktiskt årets mål under den föregående säsongen. Får vi se något liknande imorgon? Nej, eller jag vet inte, kanske. Bara vi vinner matchen så är jag nöjd. Sen spelar det ingen roll vem som gör målet. Stort lycka till. Tack.